Erika och Robin har varit ett kärlekspar i 3 år. Och nu har de sonen Eddie tillsammans och bor i Örnsköldsvik. Vi träffades första gången när jag var 15. För då var jag tillsammans med Robins kusin. Alltså tanken slog mig då också bara, fan, nu har jag verkligen tagit fel kusin. Och sen för 4 år sedan så stötte jag på honom på krogen. Och så fjantigt, för att det var verkligen så här, du vet, kärlek vid första ögonkastet ungefär. Det var nästan som om man såg honom och så var det bara ett ljus runt honom. Och så jag bara, men där är han ju. Typ mannen i mitt liv. Jag älskar med Robin, det är hans värme och att han är verkligen kärleksfull och omtänksam. Vi har pratat om bröllop och förlovning och ganska länge tycker jag. Det har som inte hänt någonting, så jag tänkte, fan, nej, nu jävlar. Erika och Robin är ett par riktiga hockeyfanatiker och därför tänker Erika ta tillfället i akt medan Robin är och kollar på matchen mellan Sundsvall och Almtuna. Men alltså, ni fattar ju grejen. Erika klär ut sig till lagets maskot och i pausen kommer hon att skrida till verket. I pausen då, mellan första och andra perioden, så kom det att annonseras för någon tävling som kommer att vara. Man kan vinna en weekend till Stockholm. Stol nummer 14, välkommen ner på isen. Och så turligt då, så sitter ju Robin på rätt stol. Tävlingen går ut på att Robin ska sätta 5 puckar i mål för att vinna en weekend i Stockholm. Det låter ju enkelt, men maskotten Erika, som har helt andra planer, gör det väldigt svårt för honom. Ja, vad tog den vägen då? Vi tar puck nummer 3, kommer här då. Du har fortfarande fina chanser här. Ja, kör igen. Ja, fortfarande chanser. Det blir lite dribblingstävling, men den sista kan gå i mål. Nej, det funkade inte riktigt, Robin. Det gjorde det inte. Innan vi går härifrån nu, du missar ju Stockholmsresan, men vi ska fixa en liten fotografering här. Så att om du, med hjälp av vår kära maskot här, tar du fram till den här lilla röda mattan här. Du ställer det där, så. Hör du, maskoten verkar lite... Kan det hända att den här maskoten har blivit lite betuttad i dig? Det kan ju faktiskt vara en hon. Skulle du kunna tänka dig att lyfta på maskotens huvud? Maskoten börjar bli lite väl närgången och nu är chocken nära. Ja, men prova att lyfta och se här. Se här. Vad säger du där, Robin? Vad gör du här? Hej hjärtat. Du är det absolut bästa som har hänt mig. Och jag älskar dig verkligen över allt annat på denna jord. Så därför vill jag fråga dig om du vill gifta dig med mig. Tacka. Ja, absolut. Tack.